Det är inte så lätt i början av en relation som du vill ge sken av. Kan jag få komma förbi eller? Ja. Man måste ju lära känna varandra. Sånt där tar tid. Sen när man gör det, eller om vi lär känna varandra, då kommer det bli bra. Tror jag. When I heard your name. Blotta mig som en jävla Notting Hill-film. Säg något.